Grabbar, det här ser jävligt kallt ut. Ja, jag förstår det. Dags att starta. Kontroll 1. Femman förbi, nummer 566. Vi ser vad vi har för frågor. Jajamän, och din med? Är det underbart? Jag har aldrig sett en spider. Så det var kul att sätta tugga upp. Ja, det är verkligen. Oj. Underbart. Där kommer en karavan. Det var lite uppfriskande att inte vara i en karavan för en gångs skull. Ja. Sen är det lite kul med det här området, för här är det inte så ofta där rallyn för tiden. Jag har aldrig varit här. Men Jesus Christ. Ah.
denna kontrollen är vi helt ensamma. Det närmar sig slutet. Är det vårt mål? Jesus har varit en grym co-driver. Att det kom så mycket rolig alkohol. Det gillar vi. Det är lite minst. Den är ju riktigt mångt. Yes, en avslutning här. Dags att röra sig hemåt. Klockan är precis 8. Där åker den andra bertonen. Nice. 1244 nummer 5. Det där är ju helt fantastiskt.